Nej men alltså jag kommer absolut att betala. På riktigt. Men det är... Du har tyvärr inte råd. SMS-lån eller hur blir det? Nej men alltså har jag inte råd? Nej, du har inte råd. Men har du sett den här kroppen som hon kan sälja? Men har inte råd som har inte råd. Nej men alltså... Det här är vardagsfilosofiska rummet. Idag har vi två stycken nya filosofer. Det var ett riktigt jävla röving här förra veckan. Det var Mark Levengund, Kristoffer Triumf och Flora Wiström. Idag är det en Dramatenstjärna och ett PR-geni. Vill du presentera dem som du är så duktig på? Gärna. PR-person, museichef, programledare, DJ, poddare och grundare av Rättviseförmedlingen Lina Thomsgård! Yes! Den andra då som jag inte ser namnet på för att inte avslöja är skådespelare som spelat på Dramaten. Bland annat den här Liv Strömqvist tänker på dig. Och Stockholms stadsteater. Huvudrollen i Ring mamma. Mm. En roll som ledde till att hon nominerades till en guldbagge för bästa kvinnliga huvudroll. Även känd för sin gulliga blackout i Nyhetsmorgon där hon väste att det var trevligt att vara där. Sanna Sundqvist! Yes! Yeah, det är trevligt att vara här. Tycker du att det är trevligt att vara här? Ja, jag tycker det. Ja, vad roligt. Ja, men, jag tycker att det är roligt att vara här. Ja. Okej. Okay. Precis. Förlåt vilken mig. Rättad direkt. Ja. Det är roligt att vara här. Kan du väsa det då igen, Sanna? Jag tycker det är roligt att vara här. Mm. Ja. Otroligt. Är det liksom, bortsett från alla liksom framgångar, guldbaggenomineringar och... Nej, men jag kommer aldrig kunna toppa, alltså aldrig någonsin. För mina små ögon åkte ju också åt sidan på ett jättekonstigt vis som jag inte ens kan göra rent fysiskt nu. Mm. Hur fan är det med dig då, Lina? Nej, men det är helt kanon. Och jag vet att det är roligt att vara här. Uh-huh. Alltså, jag vet att dels är det, men också att det var precis så som Sanna sa. För att jag på färden hit så var det Sanna? För det ska jag skriva på Instagram för det blir kul. Mm. Och det fanns ju där på internet. Och du är så gullig, Sanna. Ja. Det är så gulligt, det är så fint. Och så är det något så här, Steffo har tyckt till i nyhetsmedierna och säger något så här efter det. Han bara, så underbart att få ha en sån trevlig gäst som säger så trevligt. Men han såg ju livrädd ut, har jag sett på klipp. Han är ju den enda som hör det här. Jag hör ju inte själv att jag säger det. Nej. Jag tror han är skörare än man tror, Steffo. Jag tror också det. Ja, det där är, men jag är bara glad att jag verkar vara, alltså för det där var ju från djupet av mig. Mm. Och då är jag nog ganska snäll. Det hade kunnat vara vad som helst. Alltså som kom upp det hade det verkligen kunnat vara. Det jävla hora, Steffo. Ja. Hur är det med moralen då? Nej, alltså jag tror den är inte låg, men den är lång och töjbar. Lång och töjbar. Ja. Mm. Det är min i alla fall. Ja, jag tror att min kanske skeva lite, för det är någon kamp där inom mig själv. Ja, jag förstår. Så vi får se vilket humör jag är på. Du och den där rösten. Ja, det liksom gör den där rösten. Mot varandra hela tiden. Precis. Men Sanna, ska vi flagga för lyssnarna och säga att vi ju också är fullkomligt bakom flötet båda två idag? Nej, men det vet de. Det behöver du inte säga. Ingen av oss kom på vad något av våra barn hette. Nej, det var lite. Alltså, jag kom verkligen inte på vad min äldste son hette här ute. Så att det är lite så. Ingen bryr sig. Nej, exakt. Men för mig var det jobbigt. Ja, just det, för du bryr dig ju såklart. Ja, ja såklart. Vi ska... varken jag eller Kristoffer har ens några barn, så att där vinner ni. Du kommer ju aldrig få några heller, Kristoffer, kanske. Nej, eller? Nej, inte jag heller. Nej, det förmodligen för inte. Det är ju större chans att du får än att jag får. Men kommer jag är ändå 41. Jo, det är sant. Hallå, jag fick barn precis han och jag är 43. Blev det liksom helt naturligt? Förlåt att jag inte vill svara på. Ja, det blev det. Men jag kan säga att det var många miss... det gick fel många gånger innan dess. Mm. Perfekt, då har vi satt tonen då för vardagslåska rummet. Missfall är normaliserat, vilket är jättebra. Gud, jag är så glad för det. Tack för det, Lina. Nu kör vi. Mysigt, nu åker vi. Och Hanna Hellqvist har förberett dagens första dilemma. Ja, det har jag. Är ni med nu då? Japp. Mm. Du får lite hårdare mot dem, Hanna. Men jag orkar inte. Nej, okay. Får jag bara först säkra, det är inte en tävling. Jo, det är det. Det är en tävling. Mm. Det är en tävling, ja. Herregud, Sanna. Vem som är bäst människa? Eller? Ja, precis. Vem som är bäst människa. Och i slutet så får ni utvärdera varann. Så att ni får lyssna noga på varandras svar också. Så att ni kan liksom sätta dit varann sen. Okay? Det skulle kännas så bra att vara bättre människa än Lina Thomsgård. Ja. Eller hur? Men det är ändå goals. Lättast. Jag tror inte det är så lätt, Lina. Jag tror inte heller det. Nej, det är typiskt det att vara ödmjuk också. Mm, exakt. Det är lätt att vara ödmjuk när man är så jävla bra. Men nu håller ni käften och lyssnar, för här är det. Du är bjuden på en Halloweenfest med ett riktigt jävla rövgäng. Det är Ulf Kristersson. Åh, nej.
Det är Nooshi Dadgostar, det är Edvin och Johanna, det är Bianca Ingrosso och en gäng influencers. Jill Jonsson är med på plats men får eskorteras ut eftersom hon har klätts ut sig till en sån amerikansk ursprungsbefolkning. Eftersom systrarna Hoss har arrangerat festen så är även Roshi Hoss på plats och sjunger mellan varje rätt. Festen är sittande middag och fattig lilla du har ju givetvis... Jag får gå. Älskat varje påfyllning av glaset varje sekund av kvällen. Men mot slutet så händer det som inte får hända. E-Type, som även han är på plats såklart, tar upp en nota och utbrister till er alla. Vi splittar, va? Herregud, du kan absolut inte vara med och splitta på den här notan. Du trodde ju det var bjud. Det kommer ju bli svindyrt. Nu vandrar kortläsaren runt och det är snart din tur. Så... Vad gör du? Tänk att Jill är borta nu också, så ni får stå för hennes också. Och hon har ju dragit i sig ordentligt alltså. Köpte en gubbeladd också som vill att alla ska splitta på. Splitta. Lina, vad gör du? För det första är jag så uppspelt för att jag har fått komma på den här festen. Det är närmsta en rolig fest jag har varit på 3 år. Var inte du på Oscarsfest? Jo, men jag fick ju gå hem ungefär vid huvudrätten. För du hade klätt ut till amerikansk ursprungsbefolkning. Exakt så. Nej, men då kan jag berätta för er. Varning för liten föreläsning. Mm. Kim O. Eriksson heter en forskare som är svensk. Som har forskat på generositet. Och han, det visar sig nämligen. Det här gör det svårt för dig att svara, Sanna. Ja, nu. Men han har i alla fall sagt så här. Att forskningen hans visar att vara generös... Som då i det här fallet att naturligtvis vara med och splitta trots att man inte har råd. Ja. Man kanske rent av lägger lite extra mycket dricks. Ja. Det lönar sig i det långa loppet. Alltså även på en nivå som är du kommer få bättre jobb eller om det var liksom, karriären kommer se en snabb uppåtgående kurva och du kommer få igen. Mm. Så det fick jag lära mig bara för en vecka sedan. Så sen dess har jag tänkt att det är vad jag alltid kommer välja. Men förlåt, är det inte lite, du är så en otroligt framgångsrik PR-kvinna. Ja. Rik som djävulen. Ja. Och sen har vi Sanna Sundqvist som jobbar på Dramaten. Det går väl inte en vecka utan man läser att Lena Endre bölar i Aftonbladet för hon tjänar bara 28 000 i månaden. Nej, vi det måste man också räkna med här, tänker jag. Det är lätt att vara generös när det man är får rik. Man, absolut. Vi går vidare till Sanna nu. Nej, men alltså jag kommer absolut att betala. På riktigt. Men det är... Du har tyvärr inte råd. SMS-lån eller hur blir det? Nej, men alltså har jag inte råd? Nej, jag har inte råd. Men har du sett den här kroppen som man kan men sälja? Men har inte råd som har inte råd? Nej, men alltså, ja, men jag kommer att... Jag tar väl det sista jag har på kontot då. Och, ja, men du har 200 på kontot och notan går på 2000. Men du, ja, vad gör jag då? Nej, men då är det att be Lina, min kille swisha till mig. Förlåt. Jag vill bara ge tips. Ja, ja, men du kan inte ge henne tips. Nej, ni är inte liksom, det här är inte att ni men var det det liksom... som var att han hade inte råd? Har jag inte ens lyssnat? Nej, du har men vi slänger ni förvärrar. Ja. Ja. Du ringer din kille då och ber honom att swisha. Du får också en flash i mobilen samtidigt för det blir ett missförstånd på Aftonbladet. Så det står att det är du som har blivit utanskrivare från festen för att du klätt ut dig till en... Ja, men okej, då betalar jag, om jag bara har 200 spänn på kontot, då betalar jag 200 spänn. Kan man göra, kommer de se det då? Kan jag bara smyga betala 200 spänn? Du måste säga då till E-Type, jag har bara 200 spänn. E-Type som är så nej, det vill jag inte göra. Det vill jag inte göra. Så att jag, jag kommer på något sätt... Kom in då, Lina, för det var det som nu. Var mitt tips. Hanna, jag är inte ensam i det här digitala eller ljudrummet om att älska E-Type. Jag tror att man kan säga så här, E-Type, helskotta vet du, jag har bara 200 kronor. Kan vi lite smidigt lösa det här? Och next time. Och så kommer E-Type bara låta det let it glide, slip away. E-Type har precis blivit dumpad av sin gravida flickvän. Menar du som på det säger, allvar eller i berättelsen? I berättelsen. Annars hon... styrnade. Pirra till. Börja. Hon säger så här, du kommer aldrig få se varken mig eller barnet igen. Han är nedbruten av sorg. Ska någon av oss säga någonting om det här? Stackars honom. Jag blev helt fel. Nej, men då smyger jag väl bara iväg då. Okej, bra. Ja, det var dit du ville komma. Usel moral, Sanna. Ja, det vi visste det. Och nu ska vi in i den mycket problematiska kärlekstunneln. Mm. Eller brummen som du kallar det. Vad? Ni får föreställa er följande. Du är så jävla kär, men ni har bara träffats några veckor och när ni åker in i tunneln nu så vill han lufta några saker med dig. Han undrar om det är en dealbreaker ifall han vill investera flera tusen i en ganska aggressiv robothund som ett slags hemlarm. Kul.
Så ingen dealbreaker? Nej. Är det en dealbreaker om han har ett öronbedövande alarm som går av 5 timmar varje natt för att påminna om att gå upp och mata en tamagotchi? Ja, det är en dealbreaker. Är det en dealbreaker om han vill ha ett Disney-bröllop med skönheten och odjuret tema? Nej. Är det en dealbreaker ifall han fram tills nu har ljugit om sin ålder och själva verket är 21 år gammal? Ja, oj vad... Ändå lite hett att jag ihop med en 21-åring helt plötsligt. Right. Nej, men då kommer han ju vara snygg längre. Nej, det är ingen dealbreaker. Är det en dealbreaker ifall han alltid vill ha det släckt och knäpptyst när ni ska ligga? Becksvart ska det vara och inte ett pip ska höras. Ja, kanske faktiskt där. Mm. Att det skulle vara så jobbigt. Men jag kan inte vara tyst. Läskigt, inget får höras. Mm. Det kommer en fisprutt. Vad heter den? Musprutt. Ja, just det. Fisprutt. Eller brumprutt. Nu får ni fan skärpa er alltså. Okay. Är det en dealbreaker om han vill att ni ger upp ert liv i stan för att flytta ut till landet och leva som jägare och samlare? Alltså det är ingen dealbreaker om han bara vill det, men om han skulle tvinga mig då blir det ju det. Han vill verkligen när han pratar om det varje dag. Ja. Ja, det här blir det kanske till slut en dealbreaker. Jag kan inte fortsätta jobba med det jag gör i så fall. Det här livet är onaturligt. Jo, det kan du göra, men du kan ju inte liksom beställa hem mat och sådär, utan du får ju plocka nötter på vägen hemifrån. Om vi får det att funka på något sätt, så då är det inte en dealbreaker. Mm. Är det en dealbreaker om man alldeles för ofta bjuder in sin konstiga och faktiskt rakt igenom otrevliga vän Liam till era parkvällar? Nej, det är väl... Nej, det är det inte. En gång hotade Liam dig med pistol. Ja, då är det en dealbreaker. Okej. Är det en dealbreaker för han alltid sparkar av sig skorna first thing på restaurang? Alltså inte tar av sig, men han sparkar liksom. Alltså in i restaurangen sådär. Ja visst, här kommer jag. Ja, det är en dealbreaker. Okej, då vet vi var Sanna Sundqvists gräns går. Tack för att du medverkade i kärlekstunden. Det känns som mina är riggade, eller är jag bara ond? De är riggade. Vi ska ta ett till dilemma. En välgörenhetsorganisation hör av sig till dig och undrar om du skulle kunna... Försök att inte sluddra nu, Kristoffer. En välgörenhetsorganisation hör av sig till dig och undrar om du skulle kunna ställa upp på att göra en cover av låten Imagine med John Lennon till förmån för just då välgörenhet. En person som hjälpt dig väldigt mycket under din karriär har redan ställt upp och ber dig göra detsamma. Du vet att det här är stark meme-tobak och klippet kommer häcklas rejält för hur jävla töntigt det är. Samtidigt är det för en god saks skull. Och en det har person... ju gjorts det där! Hon Gal Gadot var ju med och sjöng. Det var ju fruktansvärt pinsamt. Och en person som du känner lite tacksamhetsskuld mot ber dig ställa upp. Gör du det här och stålsätter dig mot alla pinsamma remixer på YouTube och skämmer virala klipp, eller säger du nej tack? Det känns inte riktigt som min grej tyvärr. Lina Thomsgård. Men det finns inte en chans på jorden att jag gör det. Det finns inte en prislapp. Alltså, om jag behöver döva samvete så kan jag väl göra ett något gulligt mot kompisen som är något helt annat och sen ge jättemycket pengar till organisationen. Mm. Det där är ju, det gör man bara inte. Men hon tänker, fan, nu kan jag få det här. Jag, hon har liksom suttit och skrutit på en sån möten och bara, jag har en sån jävla bra ingång på ett toppnamn, Lina Thomsgård. Nej, men då skär jag av mina stämband och säger, det går inte. Alltså, jag tar till kraftiga metoder för att slippa. Ja, Lina, eller förlåt Sanna. Nej, för det skulle inte vara bra för organisationen heller. Tror alltså, nej, jag tror inte det. Vad mer just den här psykopaten från Nyhetsmorgon? Ja, men precis. Varför ska hon... Nej, jag skulle kunna sänka hela den. Så att nej. Okej, okay. Det var ord och inga visor. Ja. Hanna, du hade gjort det utan att tveka, känns det. Kavlade du upp, Hanna? Vad tror du? Kavlade du upp i kampanjen? Nej. Jag blev inte tillfrågad, snälla rara. Jag tänkte att ni båda känns väldigt härliga att leva med. Och, fråga mig bättre här just nu. Ja, kanske, men själv, min lott i livet blev ju då Hanna Hellqvist. Som då ständigt är på en hela tiden att man gör fel med teknik. Och men du har gjort ganska mycket fel med tekniken. Jag har faktiskt gjort det. Tråkigt att gå ut i moll, men vi gör det ganska ofta i det här programmet av en jävla anledning. Vill du höra fler kända personer utsättas för ännu fler vardagsfilosofiska och etiska dilemman, så kan du bara klicka på länken här nere. Hej då!